ska ni följa med på min morgonrutin. Duschen, som ni förstår, ligger Atlas och sover där inne. Orib är det som jag schamponerar och tvättar håret med. Just nu kör jag silverschampo, men annars tar jag den här, har jag alltid den här silvriga som är för känsligt på den botten. Där man har dricka. Okej, varför är man så ful när man har blivit att hova i? Och när jag har tid så kör jag inpackning från Kerasate. Absolut, vad lätt det var att filma sig själv och inte visa sig naken och visa produkter samtidigt. Jag fortsätter när jag torkar mig lite. Tydligande. Alltså det är inte så att jag vaknar innan 05 när Atlas vaknar för att gå och duscha. Vi vaknar 05 och sen så är vi vakna typ till 7, halv 7, 7, halv 8 ibland. Och sen när han blir trött så lägger jag honom igen. Och om jag inte är jättetrött, då går jag och kör en sån här dusch. Men ofta går jag och lägger mig med honom ungefär en timme till. Nu fortsätter vi med morgonrutinen. Så, jag sippar fortfarande på min kaffe här. Jag har känslig hårborste. Hårborste. Eftersom att jag har känslig hårbotten så har jag ett medel alltid i hårbotten. När det är extra irriterat. Och det är från Kerastase. Och jag har tyvärr inte det hemma nu. Men jag lägger in det här så att ni vet att vilket jag brukar använda. Annars så kör jag, om det är en special day, en ampull från Babor. Men idag är det inte en special day. Då kör jag min vanliga serum. Och det är från Akademikliniken. Och heter Lift Serum. Babor-ampullerna är liksom är ganska dyra. Sen så gillar jag volym i håret. Och då använder jag detta i blött hår. Kommer från Kerastase. Det heter Materialist. Sätter det i hårbotten. Jag använder deodoranter som är av kristaller utan aluminium och olika parabener och sånt. Men de måste man ha lite vatten på. Hårkroppen. Jag använder denna från Clarins. Den är otrolig. Den är väldigt moisturizing. Moisturizing vill man ju alltid ha. Man vill ju alltid återfukta kroppen mycket. Man vill återfukta kroppen när man är brun, har varit i solen. Man vill återfukta kroppen på hösten och på vinter. Alltså jag vet liksom inte när man inte skulle vilja återfukta kroppen. Eller? Rumpstubbi. Nu har jag serumet i ansiktet och torkat in. Då kör jag min dagkräm. Också är från Akademikliniken. Antioxidantkräm. Glöm inte att smörja in halsen. Det är very important. Värmeskydd från Rep. Och sen så fönar jag håret upp och ner. Volym i det. Jag måste ju borsta ner det lite. Men söker man volym så är hela den serien
Man kan slå sig grön. Väldigt bra tycker jag. Det finns kräm och spray och lite olika. Men jag gillar den där som jag visar upp för. Sådär. Sen kan man ju liksom, alltså platta till här lite om man vill. Men jag tycker det faller sig ganska fint efter ett tag. Jag brukar, när det har ramlat ner lite, nu är det väldigt upppuffat, så brukar jag köra lite torrschampo. Och det är torrschampo från Fagerhead. Vad gör vi nu? Jo, nu sminkar vi oss. Alltid foundation från Armani. Tillsammans med den här magiska. Det gör liksom att, och så duttar man ut det. Det liksom gör resultatet amazing. Amazing. Sen jag blandar. Jag har ungefär 4 olika färger totalt hemma. Men i början på sommaren är jag en 3,5. Mitten på sommaren är jag 4,0. Slutet på sommaren är jag en 7. Och nu liksom när brännan avtar. Då är jag 7 blandat med 4. Alltså, jag tror på att det blir bäst färg om man blandar. Glöm inte att blöta den här. Eller fukta. Ni som gör fransar också. Ni glömmer inte att... Oj! Ni glömmer inte att borsta era fransar, va? Man måste borsta sina fransar precis på samma sätt som man borstar håret. Och för er som inte vet så gör jag mina fransar hos Jennifer. Jag har gjort det väldigt länge nu, ett par år. Väldigt, väldigt ny med henne. Hon sitter på en salong som heter Mirres. Kan man googla det fram till det om ni är sugna på fransar. Resultat med bara foundation hittills. Sen är det viktigt att låta foundation torka in innan man lägger på puder. Annars så blir torka liksom pudret också in, så det blir liksom kakigt. Nu vaknar mitt barn. Eller? Får se om ni hör honom här. Jag använder puder från Linda Hallbergs märke. Infinity Filter Loose Setting Powder. Jag har light. Jag kör lite solpuder över sen. Det här gör jag liksom för att stänga porerna. Nu vaknar han där. Hörrni? Kraxa lite. Nu springer jag hämta honom. Där ser vi han. Han är på mage. Hej Pusa. Hej baby. Hej, kom. Ljudet, hårtorksljud, fortfarande kör med. Vi ser. Hej och god morgon till tittarna. Hej. Hej. God morgon. God morgon. God morgon. Nummer 2 va? Ja. Mm. Ja, här har mamma stått hela morgonen. Ja. En liten sjukstuga här hemma. Ja, efter ögoninflammation. Ja. Vi är slemmiga i halsen. Jo, men vi har fått hostmedicin och ögondroppar. Och idag är det redan bättre faktiskt. Vi fick det igår. Ja. Mm. Ska vi se. Hur ska mamma fortsätta det här då? Kommer du tillåta mamma att göra i ordning sig? Ska vi se. Ja! Nej. Ja! Nej, ja, nej, ja, nej, ja, nej. Ska du visa vad du skrattar mest åt, Atlas? Just nu, vad är ditt roligaste just nu? Achu! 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 Nej, det är kul att titta i mammas låda. Ska vi se här då. Nu tycker det är kul att titta i mammas låda. Här är vad Atlas tittade på. Här har man lite grejer. Ser så ut backstage. Allt för ofta så ligger våra handdukar där för att vi har inget tvätt där.
Vet du, ska ni veta en sak? Nu ska jag få veta en sak faktiskt. Jag visste inte om jag skulle dela med mig av det här. Men det gör vi, va? Vi kollade på en lägenhet igår och la bud. Men sen kände vi att det här var nog inte rätt för oss ändå. Så vi tog tillbaka budet. Ja. Det var en lägenhet på Birgersgatan. 139 kvadrat. Jättebra förening, jättebra avgift. Men vi kom fram till att vi blev väldigt kort på kvadratmeterna. Och egentligen var det en massa saker den inte hade som vi ville ha. Men den hade bland annat inte badkar. Och väldigt små badrum. Så var stor renovering som krävdes för att få in badkar. Och jag gillar ju stort badrum. Life as you know it. Så det blev inte den faktiskt. Tror att vi kom på det, va? Ja. Jo. Okej, vem vill inte låta sin mamma svinka klart sig? Du. Men man är lite sjukis och då är man extra känslig. Så då var vi, byter vi det här till challenge. Sminka sig med bebis på höften. Vad gör jag sen? Jo. Jag har från L'Oreal Melon Dollar Baby en blush. Oh, vad lätt det är. Jag har alltid med en hand. Så, där. Och så lägger jag den liksom här uppe. Jag plötsligt blev allting så mycket varmare med bebis på höften. Bebis på höften. Är det verkligen roligare att sitta här och bara titta, Atlas, än att sitta här nere och pilla på en leksak? Och pilla på en leksak. Och pilla på en leksak, är det det? Väldigt inne på det här lilla rosa. Och så tycker jag att jag ska visa vart i den då. Den här. Clarins läppglans 01. Matchar så otroligt bra. Till att ha lite rosa kinder. Och ha den här till. Mamma hade tänkt att ha... Hör du en sån också håller i? Mamma hade tänkt att ha lite mascara också, men jag vet liksom inte riktigt hur det blir med den här med mascara på höften. Annars använder jag alltid Elisabeth Mott. It's so big. Jag har köpt den här från utlandet senaste året. Den finns inte i Sverige längre. Ingen aning varför, för den är bäst. Men hörni, morgonrutin. Jag tror vi är ready steady. Nu går vi hemifrån så här. Okej, ska vi klä på oss också? Handen på höften. Och tänder vi upp. Ska vi se här. Vad ska vi ha på oss, Atlas? Ska du hålla i kameran? Ska vi se här då. Vilka solglasögon ska vi ha? Jag tänker vi väljer kanske först kläder. Jeans blir i alla fall. Ja, det blir jeans. Och så blir det kanske en... Blir det kanske en blus? Eller blir det en t-shirt, Atlas? Blus eller t-shirt? Blus eller t-shirt? Blus, t-shirt, t-shirt. Det blir en vit t-shirt. Nej, jag vet. Det är exakt vad jag ska ha för stil idag. Stilen idag är Pretty Woman i slutscenen. Vit t-shirt, svart kavaj, ljusa jeans. Och bara fett chill, låga skor. Fett chillad, men tjusigt liksom. Okej. Okay. Okej. Kan du sitta där? Nu ska jag klä på mig. Jo, älskling. Jo, älskling, varför inte? Kan du få pilla på kameran? Oh, varsågod, ja, varsågod. Pilla på kameran. Du, titta på kameran, titta. Titta i kameran också då. Så, fick man klä på sig. Och faktiskt, han, jag... Hallå, är det någon som har zoomat in här? Har du sovat in? Jag har pillat här. Hatar vi fortfarande att ligga på mage? Jag hann i alla fall måla lite mascara. Då ser det ut så här. Jag brukar ju inte ha mascara på fransarna när jag har fransar. Det är en uppmärksamhet. Men nu var det 4 veckor jag gjorde dem för att det har varit sommar och så. Så då brukar jag fylla lite. Men framförallt har jag mascara på under fransarna. För det tycker jag blir så poppigt för ögonen.
Älskling, kom då. Ja men kom då. Nu håller vi mascara. Nej, nu åkte den i golvet. Har ni också blivit experter på att ta upp saker med fötterna sen ni fick barn? Alltså. Men Atlas, nu är morgonrutinen klar. Jag drog bara med fingrarna, gjorde en vanlig bena. Och så här ser liksom håret ut efter att det puffiga har lagt sig lite. Jag har liksom inte gjort någonting mer med det nu. Då ser det ut så här. Tack för att ni tittade. Hoppas ni gillade vår morgonrutin. Ciao!